Kamp 4? I'm Frank. Ska vi köra Hero Wars? Nej, we're back to Hero Wars, Emin! Vi är back to Hero Wars! Varför får jag inte köpa? Okej, låt mig tukta på Translate. Du guys, så, nu. Take, god. Ajt, okej. Vad är vi doing? Vad är vi doing där? Jag heter bara Dave. Han är fucking upp. I should Google Translate. Jag har tagit Google Translate nu, vänta. Låt mig ändå. Så. Pushing up. Om jag får translate grejer, snälla. Ja, jag är på Swedish till Bosnien, det funkar inte. Vad är det då? Vad är jag confirming right now? Chilla en sekund alltså. Till English, där. Hur är det? Please try turning on hardware acceleration in your browser settings to improve game performance. No. Ooh, han sa nej, grabbar. Okej, okay, vi kollar vad jag får för gifts. Okej. Pengar, yes sir. Hej, dog login tror jag. Vad var jag? Åh! You were headshots, or heaven. Ja, 106 kronor. Ja, ekko väskinet då! Ej, 80% off, 780 för vad är ett konstigt kall att jag sa att han var headshots? Ej, bro, kolla, om det här inte var på rea, då kan du sälja din skin. 800 kronor. Men här, jag sa att han pushade. Och jävla mycket para vi har. Jag har så mycket pengar. Okej, men vi får köpa... Nej, vi har köpt grejen. Pushing you. Åh! Han är cool. Vad är det här? Han är fett cool. Vänta, hade vi ett skin från dem? Jag tror det. Vänta, var det med en Heroes? Heroes. Ja, det har vi med honom. Åh, vi har ett skin från dem! Åh, han är blå! Nej, ingen aning. Vänta, är jag kvar i Heroes? Han är ju här i Heroes. De är i Heroes i skulden, vänta. Nice. Nice. Hero Wars Discord. Jag måste fråga vad mättan är just nu. Är det Hero Wars Dominion eller Alliance? Alltså nej, kolla, det är Dominion just nu. Dominion, okej, okay, då säger det. Kolla, jag vill... Åh, okej, ajt. Jaha, just det, vi blir bannade från Discord. Jag får inte joina. Ja, okej, ajt. Vänta, vad är det här? Nej! Jo, men... Åh nej, jag lade på en mission! Nej, fuck, en kvart! Ajt, du... Nej, vänta, jag skickar något annat på en mission då. Jag skickar mina losers. De är garbage, alltså level 1, vad fan ska de göra, bror? Bror, vi har fett många karaktärer, mannen, alltså. Vänta. Bror, vänta, låt mig upp till listan, vänta. Vad är det här? Nej, vi knockar honom. Ah, det är på den mission vi hade förra gången. Tier list 2024, okej, här har vi det, här har vi det. Hittar en bra bild bara. Ah, men okay, det, var, så... det tar 50 minuter för jag är så good character. Ser det här tar två timmar. Jag tror inte det, eller va? Får se, är vår guy S-tier fortfarande? I don't know what you're doing. Wow, vår guy S-tier! Yes! Let's go. Det är så funny till mig att... Jag kolla, vi körde det här så mycket. Jag minns att jag actually förstod vad allt det här betydde. Jag kollar bara och jag förstår vad vi håller på med. Jag minns det bättre du drömde i Hero Wars. Nej, okej, vad är det här? Vad är det här? Nej, låt mig kolla. One mid. Open the emerald doll to get the emerald and higher level doll. Öppna den. Bro, det är no way. 250 emeralds. Ser ni vad doll betyder? Oh, sista bear. Massa emeralds, bro. Vänta. Vi ska bara öppna chest. Han är... Bro, öppna chest för emeralds. What are you doing? Yeah, vad står det här uppe? Säkert, han åker. Backpack. Ah, jag öppnar mina items. Ah. Men du öppnar chest. Nej, yo, det är en baddy. Yo. Vi har en till S-tier. Nej. Vi har en till Gus som S-tier också. Ja, ska jag ta det? Yellow. Vem? Upp. Scroll ner. Level 13. Nu är 25. Thanks. Hon är också S-tier. Jävlar. En baddy, alltså. Så har vi någon mer som S-tier? Vänta. Låt mig kolla karaktären. Då måste vi lämna upp henne. One mid. Låt mig kolla karaktärerna. Men nu är det som S-tier. Vänta. Inget. Nej, jag tror inte det alltså. Alright, jag är leveling her up. Ja, leveling, hon förtjänar det. Det är så bara... Nej, jag gick kvar för att jag trodde att hon pushade annan. Jag trodde det var Neko, så därför jag var sen. Vi har fett mycket. Vem är S tier? Jag försöker kolla, vet du. Har vi Krista eller Lars, eller Sebastian, eller Jörgen? Oh ja, jag kan namnen på dem, tack. Får se.
Nej, jag tror inte vi vann till SD. Jag känner inte igen någon som är SD. Åh, det är Two-Face! Det var gott Two-Face! Just det, han carry oss fett mycket! Nice. Hur visste vi, är han bra han, eller? Hur visste vi att han hette Two-Face? Va? Bror, alltså, hur kan man hypa så här mycket över ett spel? Alltså? Är han bra? Även, aj, okej, vi lägger till... Oh. Bror, var det Two-Face? Jag är inte på tier-listan ens. Vad är det här, Emin? Hjälp! Ja, vi kollar. Giant's Belt. Men vad är de här två knapparna? Det vill inte översätta dem. Nej, jag trycker på en. Den blåa är create. Ja, ah, okej. Okay. Ah, du createar den till den där. Let's give it an item. Vi S-tier lite stuff, you know? Mm. Åh, oh, nej, det här verkar läskigt. Ja, jag tror inte vad det är loot att göra den, alltså. Men inte det loot, bro. Hur lämnar jag upp hennes color nu igen? Up. Last B-ramp. Nej, 35 någonting. Gå tillbaka till den där. Gå tillbaka. Japp. Tvåan, den. 35, tryck på den. Vi har 3000 då. Jag vet inte vad det där gör. Låt mig kolla vad det gör, eller kolla hem en klass ut då. Behöver vi droppa något? Ja, vi får det här skin just nu. Det är default skins då. Du bara prövar hennes skin. Åh, vilka items! Oh, vad är det för? Åh, vi har nothing. Det var ring of power, bro. Det var ring of power, ass. Nej, vi vet inte mycket av det här, ass. Nej, det är bara typ broder Astaroth. Vänta, vad säger vi? Jag! Nej, det är collaborative effort. Jag är inte lika mycket som dig, man. Mid. Oh, vad okay, är Baddy? Oh, Baddy! Baddy! Har du fortfarande Hero Wars som bakgrund på datorn, eller? Jag tänker detta. Heter han Two-Face? Ja. Vad var mitt skin? Åh, jävla, men det är inte alls... Inte Frank Mid. Upp och ner ansiktet, han är Burgi, han är bästa karaktär, alltså. Oh, vi är nära på Robbias skinnet, alltså. Nej, men vi har ju ett skin, men vi kan upgrade vår skin. Ah, vad är det accomplishing då? Kolla, vänta. Vad är det här? Ah, mid. Det är plus magic attack. På skinnet? Nice. Yeah, yes. Kan vara en till, jag vet. Det är actually insane. Här, jag flashar. Bror. Lamma. Hon, du kallar Baddy beat plus tier, bara så du vet, tyvärr. Mm. Sen vill vi inte ha... Alright, okej. Okay. Mina motherfuckers klarar sin mission. Vart gick det? Oh, tryck på allt som har pick på, jag tror du kan få grejer. Spelar man T-side, Vertigo? Dada. Ah, okay. Oh my god, vad lite till jag har kört. Eller min Discord kanske där. Ah, det här var The Tower of Doom. Ja, yeah, vi såg ass på det här. Bro, jag tror det är mitt wifi crashade, boys. Någonting, jag vet inte vad som hände. Jag hör dig, what? Nej, vad är det jag här då? Desk? Ja, han sitter uppe på headshot. Vad är det? Va? Va? Nej, jag är CP-skadad. Vad är det här då? En är ju fucking bit. Ah, ey, vi kan skaffa para, Emin. Så. Emin! Ja, vad är det? Vi kan skaffa para! Shit, hur? Ey, jag åker Android, Domino Dreams. Play Domino Dreams and complete the task with 30 days new users only. Bro, jag är så bad! Du har 13 000 gems! Kan de bara increasea Glock accuracy bara lite, för min skull. 82 000 gems, Dave! Opera GX! Bro, that's not true. Alltså, bara 25 gems, det är ingenting. Amazon Prime Selection! Get a free month of Amazon product. Kan någon översätta vad han sa? Han vill att vi forcer, right? Vi går, ja, force. Look at this Mac and Rush. Subscribe for a free trial with free shipping, news only. Well. Bro, nej, back to gaming, Dave. Jag bryr mig inte om det, back to gaming, alltså. Okej, go in. Tryck på... Ja, låt mig kolla så att du typ fuckar någonting. En till. Du bara download this computer virus for free. So happy to see you, guys. We prepared a special gift for you. Use it well. Nice. Det är en gift. Ajt, vad är det här då? Powerful magic rules. En linkad CT. You have 13. Och jag har 5 till. Okej, men det säger jag. Trying to damage out behind. Thank you. Nej. Oh, mer grejer. Oh, vänta nu. Nice. Oh, hoppa! Fuck. Inte nu förlåt. Nej, vänta nu. Oh. Va? Ja, oh, den här kostar. Okej. Really, you think so? Dave, tryck högst upp till vänster på den här kalendern. Det är gratis, tror jag. Go buy again. Get that shit. Yeah, vi fick bara en plant. Okej, Dave. Dave. Det är ju en bomb. Vad var det chest? Vad sa Pepik? Ah, jag skrev det. Ah, shit. Det är disappointed. Det är fine att vi inte har något utdelat.
kan. Hello, it's me, Dave. Nej, men jag hade inget head armor. Nej, Dave, don't. Oh my days, Dave, you can't do that. Oh, sorry, can I delete? No, nej, nu är du stuck där. Alltså. Bild. Delete message in here, Omar. Tyvärr, Dave, du är stuck. Oops, sorry. Pushing B. Misklick. Pushing P. Push it. Yeah, yeah, boys. Är det främst? Jag har ingen aning vad fan jag är någonstans. Bro, gul insane. Create hero battle. Du gör en hero battle nu, Dave. I'm holding behind. Man... Jag ska kolla vad de skrev. Vad skrev de? Player Wood. Ah, det är sista gången de skrev någonting var två dagar sedan. Ah, okej. Bror, han över dig obtainade legendary cleaver in the soul atrium. Wow, det är... Oh. Han är crazy. Oh, men jag kan... Oh, nej, jag kan köra Nej, tryck på pyramiden, bror. Tryck på pyramiden. Nej, jag ska fighta honom nu. Headshot. Det är exotic. Nice. Det är pyramiden. Men nu är fighting. Värst. Någon håller short, antar jag. Ah. Blå är short. Men vad kunde jag göra nu igen? Jag håller. Det är short. Det finns ju nice. Auto-battle. Du kan trycka på dem deras power, deras här gula grejer. Oh damn! Oh fuck! Oh! Oh, jag kommer döda allt! Nice! Det är inte han har också S till dig, han har också S till dig. Han ska vinna. Oh! Oh! Jag destroyar honom! Ey, du leker med honom, Dave. Men jag tror jag har auto på. Ja, ah, du har auto på. Jag har inte gett stiga av det. Oh my god. Yes, Dave, yes! Oh, jag är så good. Ah. Ja, du kan inte attackera honom. Det tar 20 sekunder, men jag betalar ändå. Ja, betala 50 bror, det blir värt det. USP. Oh my god, mina team, mina... Pyramiden. Nej, tryck pyramiden, ja. Jag tror det är chests. Nice. Han står där! Ah! Let's go! Lite gems, nah, hell no. Jag tror inte han skulle modellera det. Oh, yeah, right. Jag är låg. Jag är ingen lag. Det är en big ass boss vi skulle få i oss. Tryck på blimp-grejen. Oh! En gem, let's go. Tryck på flygande grejen, det är blimpen. Men det är vad mina motherfuckers är. Jaha, okej, okej. 5 minuter, Dave, okej. Du äter, det är massor med andra saker. Åh! Oh. Här, chest, det är här. Åh, oh, vi har en key, vi har en key. Don't key. Ajt, ajt, ajt. Okej, nu. Kan du. Inshallah, exotic item. Ja! Åh, oh, vad är det för något? Chaos core! Du har 2 chaos core, Dave! Oh my god, jag har 2 chaos core! Let's go! Åh, oh, jag är så Dave, happy. Frank, hörde du, han fick 2 chaos core, Frank. Alltså, fake friend, honestly. Åh oh, gud, han bryr sig inte. Don't care. I... Oof. One of our good items. Oh, ja, alltså. Oh, vilka... Oh, vi, bara, oh. Vi behöver bara 2. Varför är vi såna? Vad heter den? Låt mig kolla, låt mig kolla. Oh. Defender's Pack Fragment. Oh, vi kan inte köpa en. Bror, jag ska gå loss, vi går loss här. Okay. Om 5 minuter kan vi köra via battles, alltså. Så hype. Det är Avengers level excitement alltså. Bro, vi har den Avengers, det är vår team. Vår team är Avengers. Det är true, vi är Avengers. Jag paxar. Oh, get him, get him, get him. Dock, vänta, behövs den här för någon karaktär jag gillar? Ja, just det, jo, till vår guy, han behöver en sån. Ja, jag ser, han behöver såna. Sandbags. Let's not waste that. Sandbags one. Let's not waste that. Han är... Sandbags dead. Nice. Oh. Men vi kör in. Okej! Nej, wow, bad Diaz! Och så screenshot, just det, jag har missat. Hur kostar det? Vänta. Ja, alltså, smoken är så fucking... Vad så? Ah, nej, det är strål. Headshot. Nice. Det är så fort jag såg henne så bara klickade i mitt huvud. Bara, har du något ljud till? Nej, det är bara... Bro, det är 20% rabatt på den. Du borde köpa, jag säger bara. Bad Diaz! Ah, short. Jag skulle. Du skulle bara pushat upp, alltså. Olle, jag kan inte pusha upp ensam. Nej, jag vet. Die for the boys. Alltså, tillsammans. Jag, du, istället för att vara Discord, alltså. Är du med? Nej, mycket kostar. Vi köper. Det står 20% off. Mycket kostar det. Sure. Alltså, det är pretty cheap, då. Det är pretty cheap. Om man ska köra 20 kronor, det köper du då? Jag kan flasha. Så är det? Om man ska köra 20 kronor, köper du då? Ja. Ah, bet. But actually. Fast nej, vi brukar ge den där kortekrypset till fucking... Ja, jag kommer... Nice. Dock, de här Klarna, om jag betalar min Klarna tror jag det är safe. Smoka. Ja, kanske, okej. Låt oss köra 20 kronor, Dave. Actually. Tänk om Swishade Dave, fick jag fan alltså 1000 kronor fast i små mynt konstant.
Vänta, när? Ja. Visst är det Frank, jag syns det Frank typ 1000, så kanske han lägger de pengarna. Bakifrån, bakifrån. Vänta, hur mycket swishar jag varje gång? Du swishar 1 krona, sen en gång swishar bara 500 kronor för att palla inte längre. Du är så dålig på spelet! Holy shit, du swishar mig actually. Right, okay. Jag tror jag måste stänga av min recording dock. Ja, det är sant. I will be right back. Ah, det blir two partners som Avengers Endgame och Infinity War. Ska vi köpa det? Det är exakt det alltså. Babe, what are you spending money on? Buy I don't know. The hero. I have no idea. But poor. Men är ni swishar mig? Jag betalar okay, okay, för det. Plus 20 kronor nu. We're not that poor. Jesus Christ. Plus you're in trust fund. We're poor. In trust fund, baby. Yeah, trust fund.